Hej och välkommen tillbaka. Det är Nick Ågren. Vi ska gå igenom förändringar och jämförelser i matte 1b heter det. Men i matte 1a som är exakt samma avsnitt egentligen heter beräkning av procentsatsen. Så de heter olika men de pratar likadant. Okej, vad är viktigt att ni måste kunna förstå här? I matte 1a så det är jättelätt att se vad vi räknar. Vi beräknar procentsatsen när det finns förändringar. Så kanske ni förstår det. Så vi beräknar procentsatsen när det finns förändringar. Senare kommer vi till jämförelser också. Men just nu, till exempel vi har gamla värdet. Och sen vi har nya värdet. Så, hur många procent har den ökat eller minskat? Hur räknar man det? Så vi brukar skriva ordet förändringen eller minskningen i procent eller vad heter det då? Ökningen i procent. Så oftast skriver vi här förändringen. Oftast pratar vi om förändringen. Pratar vi om minskningen i procent? Minskningen. Eller ökningen. I procent. Så om din lärare pratar om förändringen så pratar den personen, den läraren, hela tiden om minskningen eller ökningen i procent. Hur räknar man det? Då räknar man skillnaden. Det vill säga ökningen. Ökningen. Eller minskningen. Inte i procent då. Den här gången, det är inte i procent. Så tar ni bara skillnaden mellan dessa två. Och det skriver ni här uppe. Jag gör några exempel sen. Dividerat med det gamla värdet hela tiden. Inte det nya. Så. Och sen, jag som gillar lite ordning, så har jag min... ska jag göra ordning bara här nu då. Min triangel här. Den som jag har skrivit i första sidan här. Har jag skrivit i en triangel. Vad ska man göra? Om man vill räkna minskningen i procent eller förändringen heter den. Den här heter förändringen. Så. Kommer att skriva hela tiden förändringen så att ni förstår. Och den här heter skillnaden. Så. Alltså ökningen eller minskning. Ökning och minskning. Om det är pengar så pratar vi om pengar här. Om det är tid så pratar vi om tid. Om det är kilo eller vikt så pratar vi om vikt. Kilogram eller milligram. Och det gamla värdet är hela tiden. Konstant där. Okej, så till exempel nu då, världens länder enades år 2000 om 8 mål för att halvera fattigdomen till år 2015. Den har gått egentligen. År 1999 var det 105 miljoner barn som inte gick i skola. År 2007 hade antalet minskat till 72 miljoner. Så ni måste tänka, vad är gamla värde? Vad är nya värde? På gamla värde är det 105 miljoner. Och nya värde är 72 miljoner. Och då har vi skillnaden eller minskningen. Då har vi 105. Så tar jag med 72. Och då får vi 3. Och 3.
33 miljoner är det. Så om vi ska räkna den minskningen i decimal form, eller förändringen, jag skriver förändringen. Och så skriver jag här decimal form. Det var fel att skriva minskningen bara där. Jag skriver nästa gång förändringen där. Då om vi räknar den här, det är samma sak med mina trianglar förut, så dividerar jag den och den. Så dividerar jag skillnaden som är 33 miljoner med det gamla värdet som är 105 miljoner. Så får jag ungefär 0,31. Multiplicerar jag den 100%. Den som jag fick nu är i decimal form egentligen den här. Men om jag vill svara i procentform så multiplicerar jag den med 100% så har jag 31%. Okej, vi ska titta nu då. Antalet besökare på Liseberg var 3,4 miljoner under ett år. Året innan var antalet besökare 3,0 miljoner. Hur stor var ökningen? Vad är gamla värde? Vad är nya värde? Och skillnaden? Och sen vi ska titta på förändringen. Okej, ska vi titta. Gamla värde. Det står här året innan. Alltså den är 3,0 miljoner. Nya värde. Den har ökat till 3,4 miljoner. Skillnaden. Så har vi 3,4. Så tar vi 3,0. Så får vi 0,4 miljoner. Så har vi förändringen är skillnaden 0,4 dividerat med gamla värdet som är 3,0. Så har vi 0,4 dividerat med 3,0 så får vi 0,13. Vill ni skriva den i procent därför att de vill veta procent här. Så multiplicerar vi med 100% så får vi 13% cirka. Det här tredje exempel har ingenting att göra med ökningen och minskningen. Det här att ni ska jämföra två föremål, till exempel jämföra tjejer och killar till exempel. Till exempel i det här exemplet nu då, i Malins klass går 12 tjejer och 18 killar. Om man ska titta, hur räknar man i A då? Om vi tittar på A, kanske jag kan ta en annan fin penna. Så har vi A. Hur många procent fler är killarna än tjejerna? Här, under, vi måste titta på N, den där, N tjejerna. Vi jämför dem med tjejerna, så vi ska vara tjejer här. Okej, ni måste titta på den. Därför att för att jämföra, ni måste ta skillnaden. Den här ni måste kunna utan till. Dividerat med den vi jämför med. Vi jämför de två, så vi tar skillnaden mellan dem, så har vi 18 killar, så det här är med, skriver jag här då, skillnaden bara. Skillnaden, dividerar med tjejer, varför det? Därför att det är, vi jämför med tjejerna, så den vi jämför med, skriver. Så har vi, skillnaden är 18, så tar jag med 12
dividerat med tjejer som är 12. Så har vi 6 tolftedelar. Det är en halv. Om vi dividerar det med dividerar med 6 så har vi en halv. Som är 0,50. Som är 50%. Ni får räkna multiplicera med 100% om ni vill. Men sådana enkla så behöver man inte visa. B. Så vi får fortfarande skillnaden. Men den här gången då jämför med vi med killarna. Så killarna här. Så har vi fortfarande 18. Så tar jag med 12. Dividerar med killarna är 18. Så har vi 6. 18 delar. Dividerar vi med 6. Så det blir en tredjedel. Eller ungefär 33%. Eller 0,33 eller 33%. Men hur ska man tolka den här nu då? Så hur många procent fler är killarna än tjejerna? Så killar är 50% fler än tjejer. Det ser man här. Tänk om ni kan tänka den här 12 som 100% till exempel. Jag ska ha rätt så vi pratar om A nu. Jag pratar om A. Tänk att 100% motsvarar 12 stycken tjejer då. Det betyder 50% av den. Hälften av den. Och då har vi 6 stycken. Om vi adderar den. Det är det. 14 stycken. Och det här är killarnas antal. Så tjejerna plus 6 till är killarna. Det är därför de är 50% mer. Här är det mer. Fler kanske heter den. Inte mer. Fler. Och är den andra är det färre. Färre. Är de ju. Hur gör vi det? Hur kan vi göra? Vi tänker på att det är 100%. 100% av killarna är 18 stycken. Och då har vi 33% färre, pratar vi om. Så har vi ungefär 6. En tredjedel av den här ju. En tredjedel av den här är 6. Så ser du, om jag ska, därför vi pratar om färre. Det betyder att det är, vi pratar bara om 12 stycken. Och ser ni att det här är tjejernas antal. Tjejernas. Killarnas där. Mm. Så jämför är det lite konstigt på något sätt. Den som ni måste komma ihåg är att ni måste titta på den som vi jämför med. Skillnaden är inte så stor skillnad. Betydelse för er kanske. Men ni måste tänka, vad jämför jag med? Det är den som ni ska dividera med. Så jag hoppas att ni har lärt lite om den här. Jag använder gärna mina trianglar om det är lättare för er. Men om det är svårare så ni behöver inte. Det räcker att använda den som finns i er bok. Och ni förstår redan den som finns i er bok. Men jag hoppas att den här triangeln som jag har gjort kan hjälpa er också lite i alla fall. Så lycka till!